Silvana Imam är en annan artist som är superbokad på festivaler. runt omkring i landet. Och hon, hon tog till Twitter och tog det kanske ett snapp, äh, men ett, lite, lite hårdare än vad Veronica Maggio. Hon skrev att händer det på min spelning så kommer du till mig och ber vakten om att komma backstage så lovar jag att själv leta upp den jäkeln på plats. Ja, det är Avskräckande det är om något. Mm, men, okay, hon hade äh, säkert tid. gjort det också. Silvana. Det tror jag är definitivt. Mm, känner jag henne rätt. Ja.